för alla de arter som har utrotats. Och... Ja, vi är ju ändå inne i kanske det sjätte stora massutdöendet av arter i den här planetens historia. Så det finns stor anledning till eftertanke och kanske också en tyst minut. Vill någon hjälpa oss med att hålla tiden? Någon som vill hjälpa att ta tid? Ja. Vi har fått många ja. Härligt. Då börjar den tysta minuten nu. Men vi är inte här bara för att sörja. Vi är också här för att vi vill få ny kraft. Vi vill känna nytt hopp. Och vi vill... Vi ser ju redan idag att vi är väldigt många fler än vi var förra året. Det här kommer fortsätta växa. Engagemanget och medvetenheten kommer bli större. Och vi kan väl odla ett litet hoppets frö, tycker jag. Ja.